där ser det väl ut som att den filmar på något vis då. Vad står det där då? Nej, jag kan inte se det. Det får vara som det är. Och blir det ingenting så då är det väl det lika bra det. Hej förresten. Här står jag och svamlar. Men jag tänkte göra en spellista som heter Övrigt. Sånt som inte passar in någonstans. Till exempel den spelningen som jag hade igår. Den var väldigt speciell. Helt orepeterat. Det var ett musikcafé. Helt orepeterat. För de visste inte om de skulle kunna köra på grund av coronarestriktioner och sådär. Så i sista minuten bestämde de sig i alla fall då. Så det var jag på fiol och lite gitarr. Och så var det en bluesgitarrist och allsångsledare blev han också. Och så var det en kantor och hans fru. Och dagen till ära så hade kantorn, som ju spelar piano och orgel och är jätteduktig. Och hans fru är utbildad basist, både ståbas och elbas. De hade bytt instrument. Bara för skojs skull. Och inget program. Och ja, vi gjorde program medan vi stod på scen helt enkelt. Och då kom jag med ett förslag på en låt som jag lärde mig för jättelänge sedan av Kalle Almlöv. Och han kallade den Vaggvisa från Tibet. Och han påstod att han hade lärt sig den av en basist från Lima. Och då tänkte jag, Tibet, Lima, oj, han har åkt jorden runt. Och så säger han, ja, Lima utanför Transtrand. Och sen glömde jag bort låten och sen kom den tillbaks många, många, många år senare. Det var när jag försökte att lära mig spela ståbas. Så upptäckte jag att men den här melodin den går ju i blues-skalan, A-blues. Undrar om inte Kalle blev lurad där. Hade den här basisten verkligen varit i Tibet och lärt sig en melodi? Och det får vi aldrig veta. Men, jag ska spela den. Och så ska jag visa hur vi gjorde med arrangemanget sen då. Så här då att jag helt enkelt bestämde över orkestern och sa så här att jag kommer att göra paus på vissa ställen. Då hade de inte ens hört låten. Och då är det ett blues-solo som gäller. Gitarr, piano eller ett bas-solo. Och så. Och då släppte jag in dem så här då. Thank you.
lyssnade jag liksom nu, nej, nu tog nog fantasin slut och då får vi väl köra en, två, tre, fyra. Och där igen. Två, tre, fyra. Kanske det var ett pianosolo, eller? Och när det börjar låta som att ja, men nu räcker det. Ja. Ja, och så vidare va. Kommer jag liksom, nu är solen slut. Två, tre, fyra. Och så ett solo igen. Någonstans ifrån. Och så andra delen. Två, tre, fyra. Och här kan det bli ett solo. Och sen om från början. Tre, fyra. Och så vidare. Ja, det var jätteroligt igår. Det är inte lika roligt nu, men ta det som ett tips. Om du nu någon gång då ska råkar ha en bluesgitarrist som ackompanjatör. Sen gjorde vi en annan rolig grej och det var Äppel på gång-låt. Och då talar jag om för orkestern att första varvet är en helt normal äppelbågånglåt. Andra varvet är en onormal, för då kommer Evert Taube på besök. Och med sig har han Fritjof och Carmencita. Och då blir det, äppelbå är ju tre ackord, det är ju G och D. Och så kommer det ett C på ett ställe. Men Fritjof och Carmencita, då är det lite C och A, nej, G och E-moll, C till A-moll och så D till G. Lycka till! Och det blev så här då. Först är en äppelbå. Till då. Nej, det här, nej. Nu spelar jag som vi spelade igår. Thank you.
Fantastiska musiker som hängde med på det här liksom. Helt orepeterat. De hade ingen aning. Vi stod inför publik och så kom jag med den här. Jag säger ju bara en normal äppelbo och en onormal. Det är det enda de får veta. Ja. Vi tar en låt till. Ja, för jag tänkte på den här bluesmusiken, alltså det måste ju låta det i A-moll borde gå bra. Och särskilt A-moll liksom, som ligger lite nära bluesskalan. Och jag tror att jag kommer på en låt nu. En rättvikspolska A-moll. Jag har ingen aning om vem den är efter, Pers-Erik säger vi då. För att säga någonting. Thank you.
någonting sånt skickar jag då som en hälsning till min, och den här bluesgitarristen, han, det var han som bjöd in mig till det här. Han träffade jag en vecka före när vi spelade Små grodorna på en midsommartillställning. Helt, allt, bara slump. Men ja, det här har ju ingen någon som helst nytta av, så att det här är ju, ja, helt i onödan. Men, lite roligt. Jag blev glad av den här sista låten. Så det är så. Vi ses när vi råkas.